Ja, det är ju jag som är Göran Engman då. Och här har vi haft aftonskaffe nyligen där vi i församlingshemmet här då i Gräsmark. Det var med folk och allmänt trevligt där jag liksom visste upp mina tavlor då och teckningar och allt. Inte allt, men möt och det som jag höll på med. Konstmässigt liksom. Så det var väldigt trivsamt och roligt. Ja, jag har ju haft med utställningar genom åren i lag med andra då, samlingsutställningar så här och där i närheten. Men det här var nog första gången som det var jag själv då bara som ställde ut. Ja, många känner ju mig här i Gräsmark. Jag är ju uppe ifrån Kömmen ifrån början. Ja, jag är tillbaka där nu. Längst väst i Gräsmark då, på gränsen till Arvika kommun. Vi hade telefonnummer vet jag på Arvika området. Ja. Det är väl inte så många som använder första telefonen nu, men det hade vi. Och landgränsen var lite längre öst då, så det blev precis på Sunne kommun. Ja, vi är ju här idag, eller jag i alla fall för att plocka ner utställningen som var på aftonskaffe här då. Så det är väl bara att börja ta ner. Det passar rätt bra faktiskt. Den här tavlan är väl Tori Flummigerst som jag har gjort mer abstrakt liksom det. Jag målar ju väldigt olika stilar. En del är ju mer traditionell landskap och så, men ibland bär det iväg med mig då, så jag kan göra lite tocka här som man inte riktigt ser vad det är, som de säger. Jag vet inte själv riktigt vad det är, men det är väl någon slags hav och så. Det är någon slags näbber i förgrunden. Så det är ju bara liksom, ja, det är för att rosa själv nästan. Eller då. Men det passar rätt så bra nu att vi ta ner det här då när folk har gått hem, för den här kallar jag för gästerna har gett sig av, tror jag kallar den här. Ja, så var det. Och inte vet jag varför, men hon skulle bara hette det liksom. Så det är väl det som är roligt med konst, tycker jag, att den kan hette på jämt vad den vill så liksom. Utan att någon behöver säga att nej, så kan du inte göra. Nej, det går inte. För det går allt som man vill liksom, det kan man göra inom konst. Där är den helt fri liksom. Ja, vi fortsätter att plocka ner och det här är nog den enda som jag har gjort i akrylfärg på den här utställningen då, tror jag. Resten är nästan bara oljefärg. Det var längst när jag gjorde den här faktiskt. Jag tycker själv om, men det är något också som är lite halvabstrakt och psykedeliskt, så vill jag väl få fram liksom färgen här. Det är väl lite tragiskt egentligen, bakgrunden är tragikom, men festligt också. Det ska jag föreställa någonting faktiskt, det ska jag föreställa Woodstockfestivalen. Den först som var i USA där då, på 1969 eller vad det var. Och då var det väl det var väl många som tog droger och så då. Det är ju som det är med det, men då var det väl några fulknark där i omlopp som de varnade för i högtalaren. Don't take the brown acid, sa de. Ta inte den bruna syran eller något. Ja, jag har försökt väl att få fram, det har blivit rätt känt detta citatet förknippat med Woodstockfestivalen då, tror jag. Och då försökte jag väl få fram liksom, ja, det här psykedeliskt och kanske LSD, ja, knarkrus och där som inte jag har så stor erfarenhet då, tack och lov, men som kanske kan många som hade säkert då på den festivalen. Det var nog det jag ville försöka få fram på något vis, hos det kan vara. Nu står vi här
några serier som jag har. Ja, jag har hållit på med några serier. Jag har gjort någon slags collage här. Ett urval liksom till de serier jag har gjort genom åren. Och det är inte lite det. Jag vet när jag började, när jag var liten då. Det började rita serier redan ifrån början. Liksom, det är liksom, ja, ända som jag kunde hålla i en penn egentligen. Låter lite klyschigt, hörde jag nu, men så var det faktiskt. Det var serier redan ifrån början. Det blev liksom min grej. De första serier jag gjorde så brukade jag trötten på sluten så det blev väldigt slarvigt tecknat på sluten. Så jag såg knappt vad jag föreställd på de sista rutan. Men jag läste ju mina serier också då. Eller läste och läste. Jag kommer ihåg, jag lärde mig att läsa faktiskt i 91. Inte i skolan här bort utan i 91. Helt plötsligt kunde jag läsa vad det stod. Och en läst serier hela tiden liksom, det var liksom det som gällde för mig. Och så brukade jag och lägga smörpapper över så här då seriebilden Fantomen och 91 och Tarzan och vad det nu kan vara och kalker och detta. Det tror jag var bra träning liksom för själv teckningsvanan då. Ja, jag hade ju buntvis så här med ritblock vet jag full i serier som jag visst för släktingarna och kompisar och i skolan så höll riten väl med för oss skulle liksom tätt de fick tätt liksom på de andra då. Även på arbetsplatser en del som jag hade i vuxen eller när vi hade dåligt med jobb i perioder så ibland så då var vi några stycken som höll på med teckning och då och rit vi, vet jag, mejl till varandra sen för att få tid att gå ibland. Så det är ju mest skämtserier så här, som jag har hållit på med. Och en del av det var publicerad i lite här och där, i lite små tidningar i lokalt och så, och på nätet och så. Nu håller jag på med lite längre serier nu för tiden. Som är kanske en 20 sidor eller så. Jag är inte bara skämtserier då, utan ja, lite mer seriöst. Jag vet inte om man kanske har någon mening med dem, men ja, jag vet inte. Men det är roligt att göra i alla fall. Det är väl mer på den här samlingen här då, som jag samlar ihop. Det har jag lagt ut på. Jag tänkte ett tag att jag skulle lämna in till tryck då. Det kan man ju göra om man vill eget liksom. Man lägger väl några tusinger på tryck då och så får den. Men jag med risk för att låta pessimistisk så, eller misantropisk eller vad det heter så. Jag vill inte göra det för jag tror att det är lätt att en får ett gäng lådor som bara står och fulla i seriealbum som bara står där liksom och samlar dem. Så får en sälja några stycken. Jag vill inte. Så jag istället så skannar ju in dem då. Som jag brukar göra bara för att spara dem digitalt. För någonting. Byrålåda. Men sen skrev jag ut dem och filmade dem helt enkelt med mobilen. Och så roar jag mig med att sätta lite ljud till en del till dem också. Så det blev som en tecknad film, liksom alla 70-tals barnprogram. Det finns på YouTube. Då har jag lagt dem, ja, bara för att lägga dem någonstans egentligen. Det är inte många som läser dem, men det får de ju göra om de vill det. Det finns på en kanal som en YouTube-kanal där det finns lite annat konstigheter som jag kanske inte ska ta för allvarligt. Men det är inte mitt men då står han under mitt riktiga namn då som är inte under mitt artistnamn Göran Engman utan under mitt riktiga namn som är ja, det ligger då på en YouTube-kanal som ja. Det står inte under mitt vanliga namn, utan namnet på den kan ni se här nere. Så kan ni gå in där och kolla om ni vill.
skämtserie som jag har gjort. Det är väl ganska traditionell stil så egentligen. Det har väl följt så den här till exempel. Det är väl barn som man har hett på. Även någon äventyr i naturfilmare är han väl den här figuren egentligen. Han handlar väl om hans äventyr i Afrika då, där han filmer naturfilmer. Serien Getty kallar jag den. Det sa det ju med på naturprogram och så som man har sett att det är ju mycket för att serien Getty på någon anledning med zebror och gnuer och allt för det. Det var lite tacksamt att göra på den tyckte jag. Ja, sen även jag själv huvudperson i någon observera att very loosely based on a true story här. Det är inte helt sanningsenligt, men någonting brukar jag hämta ifrån verkligheten och sen tar jag alltid i mer va, än vad det egentligen har hänt i verkligheten. Det gäller all serier som jag har gjort jämt, så folk vet det. Den här teckningen, det var när jag jobbade på, har ju jobbat mest med tryck och det som hör till tryck då, repro och tock. På Millers i Sunne mest egentligen. Och ibland hade vi långa perioder där som sagt, då kunde vi sitta och rita lite. Och så hade vi ju, vad det gör på det här företaget är ju klischéer bland annat. Tog det här som, ja, som en trycker med, så att det överför färgen till tryckpapper om man säger. Ja, det är ju som en stämpel då som de sätter runt valsen som snurrar sig. Och då hade vi ju i avdelningen som var liksom klischéavdelningen. Då tyckte jag det var lite roligt och ja, klischéer, det är ju klyschor liksom även som man säger liksom som blir tjatig så liksom, det vet jag. Och då sköja och gjorde ja, den egentliga klischéavdelningen då all jobbar med att säga klyschor här liksom. Det tyckte vi var lite roligt. Det kanske var lite intern humor, men ja, nej, det och det här är ju inte något som man kan, eller som jag i alla fall kan leva på, utan det är ju bara för ro skull egentligen. Och målningen har jag nog i alla fall gått runt på, fått ihop till färg och duker och skor och bensinpenningar. Men det är inte många som kan leva på konst i Sverige, får en trösta med. För min del så använder jag ju väldigt enkla grejer som ja, till material då, när jag målar och även till teckningar, skisser, blyerts, tuscher, vanliga tuschpennor, kalligrafipennor här är faktiskt som är lite ja, är svårt att se nu, men det är ju lite ja, det går, jag tänkte man ska skylla kalligrafipennor i alla fall. Funkar bra för att få olika bredd på linjer då, när den tecknar. Annars målningar tycker jag. Jag har mål akvarell, akryl, äggtempera. Prov på då. Så, men jag föredrar olja. Helt klart. För jag tycker att den har absolut bäst, finast lyster liksom och så. Och jag tycker den liksom känner att det kommer ifrån jorda och mineraler på något vis. Akrylen har ju sina fördelar, det är ju törker fort och så, men han känns plastig och dö jämfört med olja, tycker jag. Men jag kanske målar med akryl igen, jag vet inte.
Väldigt enkla pensler. Sleta. Här är en som ljusblå. Har nog gått med till himlen och så. Tror jag. Min kära palettkniv som jag... Han är ju som en liten mursleve, liksom lägger på färg. Jag tror inte jag ska ge mig på demonstrera här nu, för det finns det hur mycket instruktionsvideor som helst på YouTube om man vill det. Men den här tycker jag är väldigt god och mål med, för nu för tio tycker jag om att lägga på tjockt med färg då, och det är den bäst med, eller bra med kniven då. En kan köra i kombination med pensel och det går bra det också. Ja, egenhändigt tillverkad palett. Tömgreppe. Stö mot armen. Sen är det bara att köra. Klister på en glansig, ett glansigt papper då, så färgen inte ska gå in där. Ja. Och teckning, curl, en favorit också. Jag målar ju på, ibland har jag ju köpt riktig duker och sådana, linneduker. Det är ju det bästa egentligen när man ska måla, tycker jag. Bomullsduker funkar väl också, men det är lite strävare, äter pensler mer och så. Men om man är en kreativ individ då, som jag är, obviously. Så tycker det är lite roligt att leta upp grejer som man kan måla på själv. Här fann en gammal masonitskiv ute i huset. Och det tycker jag funkar väldigt bra på att måla på baksidan på den. För den har ju en gräng som är ungefär som en målduk. Ja, fördjupningar då, som färgen fastnar i. Ja, spikhörda syns. Men det tycker jag inte är något när den målar tjockt. Då liksom, det lägger över, eller också kan det få vara där. Det blir mer livigt, tycker jag. Algemålning är ju i regel tunt tjockt. En börjar gärna tunt, då, så att, för det törker ju väldigt sakta, algefärg. Jag brukar börja så här kanske med någon slags lasyr. Här har jag nog gjort först gult för det var, sen har jag laser rött över så att det blir någon slags mellanting. Bara för att se ungefär vilka färger jag vill använda mig till i den bilden. Ja, det här har jag bara börjat på. Får se vad det blir till dem. Men den här formen kan ju vara... Det hör liksom ihop det här två, tror jag. Den är lite vändbar då, kanske. Ja, väldigt enkla medel, tycker jag. Inte bara för att vara snål, men för att det är lite roligt. Då. Det är lite sport då, tycker jag. Algefärgerna som jag använder är vattenbaserade färger. Teckning har jag som sagt alltid hållit på med, men målning börjar med i vuxen ålder. Jag var nog drygt 30 och då hade jämt, då var det nytt med vattenbaserad alga. Det hade jämt kommit ut på marknaden. Och då började jag med det från början liksom. Jag har aldrig kört med knappt prov så här terpentin och grejer baserat, lösningsmedelsbaserat. För jag inbillar mig att det är lite snällare mot hälsan det här. Det funkar bra för mig. Vitt går ju att då får den ha king size. Det är ju den vanliga storleken annars. Vitt använder den nu med för att blanda olika kulörer, nyanser. Men som sagt, vill ni se algemålning mer i detalj, då finns det hur många instruktionsvideor som helst på YouTube, vet jag. Så det är inte något som jag ger mig på nu, tror jag. Ja, det är... Men det kan den kan gå ut och riva masonitskivor eller spånplattor eller vad som helst om man vill det. Thank you.
Ja, det här är ju lite sludig kanske. Det är ett stilleben, stilleben. Haha. Det är ju ett ben, kindben då gädd. Tänderna när du går här då. Den här kan faktiskt vända som en vill då. Detta var en restprodukt faktiskt som blev över sen jag gjorde ett par gäddskinnsboots. Ibland tror jag att jag är mest känd för dessa bootsar där. Det har figurerat här och där på nätet vet jag. Jag tog ett par boots, köpte ett par damboots vet jag på nätet, storlek 38 eller något, och drog gäddskinn över dem. Ja, dessa gäddskinnsbootsar, de blev sålda som pris i fisketävlingen. Det var ett fiskegäng nere i Karlstad som ville ha dem till pris till en livslång fisketävling som de hade ett gäng. Vad jag vet, det var bara klarlack och Karlssons klister som jag använde. Men vad jag vet så höll de ihop den och ha kvar glansen och så liksom. Jag kan ju säga att jag var arbetslös när jag gjorde det här då. Det var, jag vet, jag satt med i skarvan här i skinnan, så satt jag med pinsett och dött dit fjäll ibland liksom. Jag kommer ihåg att en kompis till mig ringde och sa, vad gör du? Gäddskinnsboots. Du måste ha alldeles för mycket fritid, sa han. Och då var jag arbetslös under den perioden. Jag tror jag var arbetslös ett år i mitt liv. Här har vi lite gardindesign faktiskt. Allt möjligt stöldrötterna höll på med. Till lite stögbord i skogen som vi har. Det tycker jag passade. Det var ju djurspör som går kors och tvärs. Viltspör liksom. Älg och rådjur och räv och allt vad det är. En rolig grej det är jag. Bara för att se om det går i er många gånger. Det är liksom. Sen höll jag på ett tag och mål av. Ja, så här gåramålning som de kallar det. Mål och stöga åt folk. En period höll jag på med träsnideri och det här är också ett pris i fisketävling som vi hade här i Gräsmark. Rötten. Ja, kan hänga upp smyck på svansen på den här katten. Träge, ja, det var ju en variant och 3G, det märker ju att det är gammal grejer. Nu är det ju 4G eller 5G som gäller. Bron, ja, det var när vi spelade in det här i alla fall. Men då tyckte jag tyckte att allt och träfigurer som jag har sett, de liksom var ifrån det gamla bondesamhället. De slog med lie och de satt vid spinnrocken och det är ju inget fel i det, men jag tyckte att jag vill gärna mer uppdaterade träfigurer. Så jag gjorde några som, ja, här är en som står vid bankomaten till exempel. Och här är en som rapper och där är en som går och pratar i mobilen. Och en som sitter vid datorn, en som har hämt pizza. Trä, jag kallade det för, ja, det såg jag kanske, trä. Och det stod det där. Ja, er som ligger och slötheter på tvn liksom i soffa. Men
Nej, men jag ser, märker det. Fast jag tycker att jag är så lat ibland. Jag har alltid gjort mycket ändå, ser jag här nu. Karikatyrer gjorde jag med ett tag. Och, folk som fyller år, liksom. Ja, roligt. Även det. Illustrationer så olika. Ja, häft liksom och böcker. Kompisar som skriver liksom. Julpapper, ja, det hade vi ju till försäljning. Det sista betan som var det, jag vet. Hushållspapper tror jag att det var. Ja, det är även lite diktillustrationer tror jag. I Ejerskolan kan vi ju, där gick jag ju då i ett år. Jag fattade ju inte detta med att det fanns riktig konstutbildning när jag var ung, så det blev inte något då. Så jag utbildade mig lite i vuxenålder istället, på Ejerskolan då mest. Där trivdes jag väldigt bra. Träff likasinnade. Och fick lära mig mycket om olika tekniker då, så. Som jag fortfarande har utbyte med kompisar därifrån då, och träffas ibland och pratar konst och så, tittar vad vi håller på med. Jag tittar ju på Nörtorget, de andra filmen här som du har Rolf, ifrån Gräsmark, och när du intervjuar folk och när de pratar om sina yrkesliv då, till exempel vad de har gjort och så, då är det ju vanligt att de nämner det här med teknikutvecklingen har gått väldigt framåt inom olika jobb. Men när det gäller oljemålning, då där är det ju samma grejer som folk har målat med i 1000 år ungefär. Det är ju lite ovanligt. Det var lite om mig då och mitt konstrande som jag kallat när den håller på med all möjlig konstiga grejer. Tack för att ni har tittat och tack ni som, än en gång ni som var på aftonskaffe här, var väldigt mysigt och trevligt tycker jag. Här har vi ju, när den står vid piano här då, vi tar lite på musik under tiden som man målar. Och igår regnade och satt jag och mål hela dagen i stort sett och kände som jag spelat upp halv Spotify ungefär. Så det är väldigt med så musik under målningar för min del. Nu för tiden har jag en väldigt bred musiksmak. Det kan vara allt ifrån Evert Taube till black metal liksom. Beroende på dags humör. Men även radion går bra ibland, P1 och så. Ja, jag fortsätter att plocka ner här så. Tack för mig, tack för att ni tittade.